14,65 ser ni äh, muttrar och bultar och brickor. Där. Äh, den som vi skulle ta hand om är att, hur mycket väger en bricka, en mutter och en bult. Äh, ska vi titta. Om vi benämner dem först kanske, det är enklare. Bricka kallar vi för X. Mutter kallar vi för Y. En bult kallar vi för Z. Vi ska titta. Mutter är det den här. Okay? Mutter är det där. Okay? Mutter är det då. Okay? Så Om man tittar på första nu då. Första kombinationen där. Så har vi en bricka, alltså X. Ett, två.

plus en bult är lika med 96 gram. Då lär jag den för två. Och den tredje, jag förlänger lite. Så har jag två brickor plus eh, en bult, en mutter <laughs> plus en bult. Det ska vara 126. Mm, ska vi titta en gång till? Jag har lite svårt när det bultar och muttrar. vi se. Det okej. Tre muttrar. Okej, då tar vi nästa. E då så. Och det här är e vår trea. Okay. Om vi tittar nu, vi har tre eh, okända eh, variabler. Det är lite svårare än vanlig. Jag tror det är därför de har lagt det bara så att ni får känsla. De som läser 2C, så har de den här hela området. Men ni som läser 2A och 2B, eh, ni har inte det. Så de vill att ni ska få känsla på den här. Så, ska vi titta. Om jag skiljer 1 och 3, om jag ska använda dem då, så multiplicerar jag ettan med negativ 2. Varför vill jag att, varför just, jag ska använda kanske en annan penna faktiskt. Varför just äh, äh, negativ 2? Och varför, äh, det Ettan, just ettan. Därför att om jag tittar på här, jag har y och z där. Och jag vill, och här har jag x, y, z, x, y, z. Om jag kan göra så att eh, z x försvinner på något sätt så får jag bara y och z att ta hand om. Så det är den som är tanken. Så om jag, den här blir negativ 2, den här blir positiv 2, det blir noll. Så om vi tittar på den där nu har jag negativ 2x minus 4y plus minus 4z jag är lika med oh, min miniräknare. ska titta. Eh, negativ 2 multiplicerar med 159 Negativ 318 så har jag negativ 318 och den andra 1 och 3 ska jag använda, så 2x plus y minus plus z lika med 126 och så har jag den, det blir 0 där negativ 3 i minus 3z är 3 är med här har jag 2. Här har jag, vad blir det? 9. 92. Det är negativ 92. Och sen ser du att jag har den och den. Och jag behöver inte göra, men jag kallar den här för 4. Så kallar jag så att jag använder 2 eh, och 4. Så använder jag en annan penna. 2 och negativ 4, så har vi den här. 2 mm. är 3i. Plus z är lika med 96, och den andra är eh, negativ. Negativ 3i. Plus z är minus 3z är lika med negativ 92. Är det säkert med den där hmm. 192, förlåt, det här är 192. Aha, jag gjorde fel där. 192 ska det vara här. Tänkte väl att någonting är fel. Så, 192 och sen nu tar jag 192 här också. Så. Och ser ni att den här är 0 nu så har jag negativ 2 2z är lika med eh, plus. Jag ska bara räkna så att negativ 192 negativ 192 plus 96 så får jag negativ 96 så dividerar man med negativ 2 negativ 2 så får jag 48 tror jag. Dividerat med 2. två. Oh, 48. Så får jag z här nu. Den här blir z. Positiv blir de två. 48. Nu är vi klart med bult. När jag klara med bult, då klarar ni också eh, vad sa vi med i? muttrarna. Då kan vi använda tvåan. Jag kan använda en annan penna. Ja, det kan vi använda. Om jag kan använda 2.1 så har vi 3i plus Z, eller lika med 96. Så har vi 3i, eller lika med 96, minus vad blir det? Z48. Vi drar med 3 allihopa. Så i är lika med eh, 96 minus 48 så får ni 48 också dividera med tre, dividera med tre. så har ni 16. Utrörna är 16. Och den andra... Om ni använder en av dem, det spelar ingen roll nu. så har ni, Om vi använder ettan då, så har vi x plus 2 gånger 16 plus 2 gånger 48. Så har jag x är lika med 48 minus den här är lika med Aha, förlåt. Jag tror jag, jag gör det för, för fort nu. plus 2 gånger 48 är lika med, vad blir det, 159. Jag tog ettan ju. Ja. Så har jag x är lika med 159 minus allting som, som finns här så har vi 2 gånger 16 2 gånger 16 plus 2 gånger 48. Så har vi 128. Så en bricka skulle väga 159 minus 128. 31. 31 gram. Ska vi se facit om vi har gjort det rätt. Okay, yeah. Det var eh, bricka kol... Äh, no väger 31, mutter väger 16 och bult väger 48 gram. Allihopa i gram.